Då Sanneli, då kommer du få improvisera lite. Är det okej? Okay? Mm, ja, absolut. Då är det med X och ni befinner er i en bar och... jag säger inte mer än det, okej? Okej. Entschuldigen, aber ich muss dich wirklich fragen. Ich... Hast du damit zu tun? München. Kannst du wirklich Deutsch sprechen? Bumsi. Anneli. Kan du verkligen prata tyska? Ja, men är det jätteviktigt? Eller? Men när jag är skådis, jag kan ju låtsas. Eller?